Då ska vi se den relativa frekvensen för en film eller en serie. Och en film eller en serie, den hittar vi här. Och frekvensen, den är 9 stycken. Och så måste vi titta totalen då. Då har jag 4 plus 9, det är 13. Plus 6, det är 19. Plus 4, det är 23. 24, 5, 30. Så totalen var 30 stycken. Så 9 delat med 30. Både 9 och 30 är tal som är delbara med 3. 9 delat med 3, det går 3 gånger. 30 delat med 3, det går 10 gånger. Så 0,3 är lika med 30%. Så svar. Den relativa frekvensen för en film eller serie var 30%.